Och sen har jag en fråga. Vet du vad hajar lär sig simma? Nej. Nej, men nu skicka ut mig typ. Alltså, nu är jag på en så låg nivå. Vad gör en min? Nu gör en min. Ge han kortet. Varför ska jag slänga in en pissdålig vits? På high school. Ja. Det är sån ångest. Det är sån ångest. Jag tänkte när jag gick in i det här huset att jag ska försöka vara värdig. Det jag ska göra ska vara kul. Det försvann fort.